Hei og velkommen til en kvartalsoppdatering med aksjefondet Skagen Global og porteføljeforvalter Knut Giselius. Først Knut, 2017 har vært et godt år så langt for Skagen Global. Hva det som har preget det andre kvartalet for fondet? Det har varit ett bra andra kvartal för fonden och framförallt har det varit bolagsspecifika case som har drivit där. Det har inte varit så mycket marknadsrörelser, någon särskild stil, utan det har helt enkelt varit individuella investeringscase för fonden som har gjort det bra. Det har varit nyckeln. Och vi ska se lite närmare på hur fonden har presterat och vilka bolag som har bidragit till avkastningen i andra kvartal. De siste 12 månedene så har vekstmarkedene ledet an den økonomiske utviklingen. Hvordan Skagen Global posisjonert for å ta del i den utviklingen? Vi tycker att tillväxtmarknaden ser väldigt attraktiv ut, framförallt på sikt med tanke på att 80% av världens befolkning bor i de här länderna. Demografin ser bra ut, vi har en köpkraft som kontinuerligt stiger och värderingarna framförallt ser attraktiva ut. Så det gillar vi. Och vi mäter vår exponering i Skagen Global mot de här marknaderna med försäljningen, det vill säga hur mycket av en bolagsförsäljning sker till tillväxtmarknaderna, och i nuläget är den siffran ungefär 30% för Skagen Global, och det tror vi kommer ge mycket medvind här under kommande kvartal. Det är underviktet USA, varför det? Det stämmer, vi har en ganska markant undervikt i den amerikanska marknaden, och anledningen till det är den bottnar i Skagens filosofi som beror på att vi naturligtvis letar undervärderade bolag. Den amerikanska marknaden har gått väldigt starkt under många år, det vill säga det finns mindre och det är färre undervärderade bolag i USA, och därför är det naturligt att vi hittar mer intressanta investeringscase utanför USA. Det är många spännande sällskaper i portföljen till Skagen Global. Ett av dem är försäkringssällskapet Hiscox. Fortell om det. Stämmer. Hiscox är ett nischförsäkringsbolag hemmahörande i Bermuda. Man har ett börsvärde på ungefär 3,5 miljarder pund. Så någonstans i small mid-cap rangen. Lite förmodligen okänt för många investerare. Den aspekten som är missförstådd för Hiscox, det är att man har prissättningsförmåga, man har bra underwriting och man har möjligheten att röra sig över hela spektrumet på ett kvickfotat sätt. Och ett exempel på deras premiumprodukter, det är till exempel försäkring mot kidnappning, där man ska försäkra sin grandiosa konstsamling med Da Vincis och Picasso-målningar. Då vill man förmodligen inte köpa den billigaste försäkringen, utan man vill köpa försäkring från ett bolag som är pålitligt och man kommer få bra service ifrån om olyckan är framme. Det ger Hiscox möjligheter mer än vi tror marknaden förstår att ta ut ett bra pris och tjäna mer pengar. Hiscox är knappt 2% av portföljen. Aktien är upp över 25% det här året. Och det har varit en topp 10 bidragsgivare till fonden under det andra kvartalet. Det blir spännande att följa med på. Tack till dig Knut och tusen tack för att du så på.